Ursäkta, personlig fråga. Men är ni verkligen Greta Garbo? Snart kommer du förstå. Men kan du lita på? Snart kommer du förstå. Någonstans där du kan bo, tänk som ni är fri, min vän du heter vi. Du vet att du behöver mig nu. Du vet att du behöver mig nu. Du vet att du behöver. Du vet att du behöver mig.
Som förvandlar mig och som jag vill kommer att förvandla mig.